där är det. Där är jag. Jag väntar på dig. Men jag ska ju välta bort stenen idag. Det har jag läst på, att det ska vältas bort en sten idag. Ja, det ska det på påskdagen. Ja. Jaha. Men vi måste ju leta reda på... Vi kan inte vara i kyrkan. Vi måste ju gå till graven. Ja, men jag har redan hittat det. Har du? Ja. Ska jag spetta med mig? Ja, ta det. För det är en bra grej tycker jag med spetten. Ja. Ja, ta det. Vi ska gå däråt. Där? Ja. Ska du följa med? Ja. Men vi har detta. Kolla. Ovanför altaret ska vi få se. Nej. Det är redan färdigt. Det är redan färdigt. Någon har redan använt ett, kanske ett spett. Ja. Det har de säkert haft. Den är ganska stor. Ja. Den. Ja. Vad häftigt. Stenen är alltså redan bortvält. Eller kanske bortspettad. Ja. Det kan man inte veta. Nej. Nej, men borta är den. Och det är påskdag. Ja. Vilken glädje. Det är ju, alltså det är ju en underbar bild av att livet seger över det onda, över destruktiviteten. Över det som skadar oss. Kärlekens seger. Kärlekens seger. Ja, det är det. Så otroligt vackert. Ja. Och för mig blir det en bild av liksom att det är aldrig kört. Nej. Det är inte det. Och jag tänkte nu när jag fick se det där spettet som du hade. Ja. Alltså vi behöver spett. För ibland sitter våra stenar så hårt i våra liv. Du tänker ja. Så. Ja. Precis. Så var och en behöver ju kanske ett spett för att välta bort de stenarna i oss som hindrar oss från att leva. Ja, du tänker så. Så tänkte jag. Då var det inte så fel. Nej, jag tycker inte det. Vad skönt. Det var första gången på en hel vecka som jag var rätt. Och bara du är så gullig, Bosse, tycker jag. Ja. Så ska du få en påsklilja med. Tack. Jag vet inte om det är så, men i mitt liv är det så. Ja. Att gult, mm, det är livets färg på något vis för mig. Solen är gul. Man ser. Påskens lilja, liksom, det är livets blomma. Man ser ju vårens blomma. Det är ju, många gånger är ju gul. Ja, det är det ju så. Så jag tänkte att du, Erik, som är så gullig och filmar oss hela tiden, du ska också få en påsklilja. Ja. Och sen ska jag få en. Ja. Ja. Glad påsk! Glad påsk! Glad påsk! Livet vann! Livet dess vann! Dess namn är Jesus! Absolut! Ja. Och jag tycker vi har gjort en bra resa denna vecka. Ja. Tack alla som har ställt upp. Tack framförallt Erik. Ja. Tack så mycket Erik. Tack så mycket. Hej då! Hej då! Må väl och rädda om er. Lev livet! Gult. Gult.